som kanske inte är så sugen på själva systemet. Det jag ställde inledningsvis ville veta om det, vad det var som man ville, vilket problem man ville lösa med det här Nacka. Det har jag inte riktigt fått svar på. Men jag anar lite grann. Och när du, Tobias, säger att vi är så att vi diskuterar livsformen så mycket, så beror det på att vi har hört talas om den här viljan till reformering av system som ditt parti har haft på andra områden. Och diskussionen på andra områden ser precis likadan ut. Vi ska inte diskutera driftsformen utan bara kvaliteten. Men om inte driftsformen var problemet på detta bibliotek, utan det var öppettider eller kvalitet, eller att bibliotekarier satt och sov på skärman eller vad katten som helst, då skulle man ha börjat med att lösa de problemen. Men ni har ju en alldeles uppenbar lust att börja diskussionen med driftsformen, och det kan ju inte vi låta bli att lägga märke till. Att det är samma lust och fastighet. Så naiva är vi kanske. Men du har ju också en poäng att driftsformen borde inte vara problemet. Men problemet i det här fallet är att den här typen av kulturellt system som biblioteken representerar kan ju liknas vid andra stora kulturella system som har växt fram därför att marknaden har inte producerat de här systemen, men samhället har ansett sig behöva dem. På så sätt kan man jämföra biblioteken med opera. Det är fruktansvärt svårt att bedöma kvalitetseffekten av opera i Sverige. Det enda vi vet är att om inte staten betalade den genom medborgarna, så skulle vi inte ha någon opera. Då skulle vi inte få en opera med en annan kvalitetsaspekt fram som vi försöker. Det här är en erfarenhet som den svenska staten och många andra europeiska stater har dragit sig med. Att staten har ett ansvar för folkbildningen som inte marknaden har visat sig vilja ta. Det vore ju en annan sak om det jämte det här biblioteket fanns massor med marknadsexperiment på biblioteket. Och kommunen sa, då kan vi dra oss tillbaka till den klassiska reglerande rollen som vi gör till exempel på elektrikermarknaden eller rörmokarmarknaden. Där vi inte behöver ha egna rörmokare, utan vi kan titta på de olika rörmokarna, reglera marknaden och så upphandla det vi behöver. Men problemet är ju, Tobias, att ni i det här fallet, ni skapar marknaden. Den fanns inte, men ni skapar den. Den marknadens tillförsel av kapital kommer helt och hållet via skattepengar. Och det gör att det politiska trycket på er där måste vara ofattbart stort. Och kvalitetstrycket från oss, våra kvalitetsdiskussioner, måste vara ofattbart stora. Och då måste ni redovisa väldigt tydligt hur ni till exempel kan låta en sån här reform gå tillbaka åt andra hållet ifall en marknadslösning inte är bra. Det en komplikation som vi nu ser på skolområdet. Att det gick lätt att lösa upp systemet åt ena hållet, men hur hanterar man det om man tycker att man har ett problem och ska dra det tillbaka? Och då skulle jag vilja vädja till dig som konservativ att tänka på att de här systemen har tagit väldigt lång tid att bygga upp, men tar väldigt kort tid att bygga ner. Och en konservativ människa borde verkligen fundera på det här systemet. Så till exempel biblioteken, som ju inte är resultatet av någon sorts vänsterkonspiration, utan som kommer av dina farfäder och farmödrar som en gång sa, jag tror att vi behöver ha ett bibliotek för att samla det kollektiva minnet. Kungliga biblioteket kom inte till för att socialdemokratiska partiet ville ha det, utan kom till för att kungen tyckte att vi skulle ha hans andra vän. Så det finns ett konservativt arv som ni måste plocka upp också, att samla de här resurserna. Men med det sagt skulle jag behöva tillägga att de bibliotek som lutar sig tillbaka, och den personal på biblioteken och de låntar sig lutar sig tillbaka, att det här är ett så fint system så det ska se ut som när jag var barn. De kommer bli reformerade av andra, för så kan man inte resonera på biblioteken. Så mycket i medievärlden, i utbildningsvärlden har förändrats. Att den bibliotekarie som inte fattar att jag måste definiera min uppgift nytt, kanske dag för dag eller månad för månad, den personen kommer bli reformerad av andra. Så trycket på biblioteken och på oss som är från biblioteken att reformera dem ska finnas kvar. På så sätt kan Tobias Nässén fungera som den bästa blåslampan i världen och visa hur ett samhälle, ett mångfaldigt samhälle, faktiskt producerar både lösningar och tryck på lösningar. Tack Svante, det var ett intressant inlägg. Tobias och sen Göran, och sen släpper jag igen in publiken, gärna.
Ja, nej, men det är otroligt roligt och intressant att ha den här diskussionen, absolut. Och det är inga lätta frågor. Men det som ändå stannar kvar hos mig efter att ha lyssnat på Svante Weyler här är ju ändå att frågan hänger hos mig lite grann. Att varför skulle det vara omöjligt att vidareutveckla och bygga på någonting som redan är bra för att kunna bli ännu bättre? Och att ha den dialogen, inte utesluta aktörer i den dialogen bara beroende på om de är en kommunal enhet eller inte. Det är trots allt vi politiker som sagt som ska ta det stora ansvar som vi har för att sätta de här kraven och målen. Och Lena från BIS här som står tydligt till vänster i den här diskussionen, det är ju också så att det är bara för att ingen har gjort det här så genomarbetat som vi nu håller på med, inte det heller en uteslutning för att någonting ska vara dåligt, utan det är ju tvärtom bra att ha en ordentlig genomlysning och så vidare. Svensk biblioteksförening visar att UNESCOs folkbiblioteksmanifest och de krav som finns där absolut ryms, även om det är en annan driftsform än kommunalt. Men återigen, vi har inte beslutat om någon viss driftsform eller liknande, utan vi jobbar för att försöka utveckla kvaliteten. Och jag lyssnade till Svante Weylers krönika för någon vecka sedan med avslutningen ungefär att man vet priset på allt men värdet av inget. Vi har visat under många, många år och fortsätter att visa det att vi verkligen i högre utsträckning än andra prioriterar kulturområdet i Nacka. Vi ligger högst i Stockholms län. Det har skett otroligt roliga saker med utveckling på kulturpolitikens område. Ja, det var bara det jag ville säga. Och jag bara ställer en nyfiken fråga till dig. Hur stor procent är utgör kulturen i budgeten? Det är en intressant fråga. Ja, jag har inte den exakta procentandelen, men Nackas kulturnämnd har en budget på nästan 117 miljoner kronor och den har utökats ordentligt även de senaste åren. Vi har gått från en musikskola till 8 musikskolor. Okej, nej, jag ville bara ha den siffran ändå. Ja. Men det är i alla fall väldigt stora pengar och det måste vi ha respekt för det är skattebetalarnas pengar. Tack. Det sista jag hade inte tänkt kommentera, det låter som den sämsta typen av välfärdsbyråkrater. Man hela tiden talar om hur mycket vi satsar men inte riktigt vad vi gör. Vi har ju spenderat eller så. Nej, jag vet att du inte menade det så. Och för att anknyta till den, jag kommer strax till mitt egentliga ärende. Det är fortfarande väldigt egenomigt här. Varför vill man överlåta det till privat drift? Jag har liksom ännu inte fått höra vad som är problemet. Utom någon form av privatiseringskalibani ungefär. Alltså att här finns ett område till som man med mycket konstlade åtgärder kunde privatisera. Det finns något där klassiskt engelska ordspråk, laga den inte om den inte är trasig. Alltså, eller hur va? Vad är problemet man ska lösa med den här åtgärden? Men sen kommer vi över till de problem som kan uppstå med den här åtgärden. Och ett ord som hela tiden dyker upp som om det var ett fult ord här, men som inte är ens som gammal socialist är säker på, är ett fult ord, är marknad. Men här finns ju ingen marknad. Det går inte att skapa någon marknad. Marknaden är en kund som är kommunen, ingenting annat. Och då kan man se när man privatiserar eller lejer ut, för det här är ju feodalväsendet. Det är ungefär som Magnus Gabriel de Lagarde hade under drottning Kristina, postverket i Fåläni. Han fick ett antal gårdar, län, grevskap mot att han skulle se till att posten kom fram. Posten kom inte fram, men han lyfte inkomsten från egendomarna. Men det är exakt samma system när man privatiserar på det här sättet. Men då finns det ett ytterligare problem utom ineffektiviteten, och det är som man kan iaktta med den allt mer privatiserade snöröjningen i kommunen eller vad ni vill, att det är omöjligt att klaga. Alltså, vad gör vi när vi har synpunkter på driften på biblioteket, på inköpspolitiken, på kvaliteten eller vad det är? Vart vänder vi oss då om det är ett privat företag? Vars avnämare är kommunen bara? Så länge kommunen inte vet någonting så får de inte veta vad vi tycker. Då har vi en lång väg istället för att kunna vända oss till biblioteket och gå vidare. Den här typen av verksamhet som bara har en finansiär är väldigt, väldigt känslig när den läggs ut då på någon annan. Då är det återigen Oliver Twists fattighus. Vad gjorde man där? Tack. Jag vet att vill du komma in innan...